Jonas Gardell har uttryckt önskemål att få arbeta med dig. Han lovat att avbryta skämten mitt i också och prata allvarligt med sån här vibratorröst om Gud. Men jag har, du vet, inte fått någonting gratis i nordiska könsord i parlamentet till skillnad från den jävla Johan Reborg. Är du telefon? Nej, det ska jag bara. Okej. Ni har ju skapat er generations roligaste karaktär. Shower, böcker, filmer. Jaså, jag visste inte att Johan skrev böcker. Nej, jag har faktiskt ingen aning om att Jonas har varit rolig. Så. Allt faller. Premiär torsdag 10 januari i TV4.